Av någon anledning så väntar jag mig inte att det här ska gå bättre än de andra vändorna jag spelat den här veckan. Jag väntar mig inte någonting av det här. Vi får se. Fight zone! Det första som hände var att jag tappade visuellt med det, givetvis. Ja. Det gillar jag. Jag kan tänka mig det. Jag vet var du är. Nu kom trailer också. Ja, jag brukar göra det när jag är oförsiktig. Men å andra sidan, jag får lite fart av det här också. Ah, där var du. Och nu har jag trotten bindad. Där var något bekant, ja. Chansskott. Du tappade lite höjd på det dock. Men jag ligger bakom dig. Vi får se hur länge till då. Vad säger som att du kommer ner på min plan halva då? Håller på. Där tappar jag bort dig. Vet inte om du har koll på mig. Nu har jag det. Nu har du det. Oh, misstag! Misstag, misstag! Ja. Det kommer bli intressant sen när du ser den här videon, så får vi se om vi har gjort samma förinställningar på planet eller inte. Ja. Jag har mina speciella dogfight-inställningar i F5-an. Det var faktiskt väldigt underhållande att se dig flyga omkring med den där planet brinnandes från två ställen. Ja, det kan jag tänka mig. Men det flög. Jag skulle kunna ha landat. Inte för att det hade hjälpt dig, men okej. Nej, men... Fight zone!
Och jag har tappat bort dig. Kanske för att jag inser att min nos inte pekade dit jag trodde att den gjorde, men det kan ha varit i min fördel, vad vet jag. Vad vet du? Ingenting. Jag vet bokstavligen ingenting just nu. Nej. Jag vet mer. Det förvånar mig inte. Ah, där var du. Snyggt skjutet. Ditt chansskott fungerade den här gången. Fight zone! Vad är det då? Jag undrar lite samma sak. Där är du i alla fall. Jag undrade om du skulle gå på den där. Okej, då får vi se om... Okej, då var det min tur att missa en long burst då. Frågan är vart du tog vägen, Marcella. Ja, det kan man fråga sig. Försiktig nu. Jag vill inte att du flyger ner i marken. Nej då. Snyggt. Där fick jag dig, din jävel. I alla fall så tillräckligt mycket för att du ska läcka soppa. Nej, du fick piloten. Okej, så 2-1 till mig då. Ja, snyggt. Jag hade faktiskt en nödplan, vet du vad den var? Vadå? Om det hade varit så att jag hade skjutit slut på ammunitionen, då hade jag gett upp.